Jag ska sjunga låten. Va? Ja. Ja. Jag vill sjunga Disney låtar. Ska vi se. Havet är djupt. Vill du sjunga med Åke eller? Ja. Ariel, lyssna på mig. Det liv är land för dort. När jag har vi djupt så tänkte du kul. La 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 la. Jag vet det. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Jag vet. Det är ingen karaoke. Ska vi ta den? Ja, på texten. Allihop och sjunger Per Miberg. Nu har vi ett djup. Kul. Vatten. Ser du sitt andra vägen. Havet är djupt, havet är djupt. Thank you.
Ja. Sådär.